fast maten hade smakat, har smakat gott. Och jag är så kallad värd. Det är bättre än att vara inget värd, tycker jag. Och det här LSS-målsättningen som försvann är ju ett av de mest spännande seminarierna som vi har nu. Så att jag vill hälsa er välkomna till det och den här namnkunniga panelen. Och så lämnar jag över till vår samtalsledare Elisabeth Landgren. Tack för det. Varmt välkomna och varmt välkomna den här fina panelen. Jag heter Elisabeth Landgren och jag arbetar på FUB, Riksförbundet FUB. Och här från vänster till höger har vi Eva Nordin som har varit ordförande i Autism Aspergerförbundet. Läkare inom habilitering och skola och expert i statliga LSS-utredningar. Till höger om Eva sitter Barbro Levin som är medicindoktor i socialmedicin och pensionerad funktionshinderforskare vid Uppsala universitet. Och hon forskar om LSS-reformen och medlem i Socialstyrelsens etiska råd. Sen har vi en till forskare med oss här i samlingen som heter Lennart Erlandsson. Fildoktor inom välfärdsrättsliga området vid Lunds universitet. Och han har studerat tillämpningen av LSS hos Försäkringskassan och kommunerna och förvaltningsrätterna. Sen har vi Camilla Sköld som är socialpolitisk chef på SSR som är ett fackförbund för bland annat LSS-handläggarna, socionomerna. Många av personerna som arbetar inom LSS-området. Och slutligen så har vi Jan-Erik Nyberg som är ekonom. Han har varit chef på TCO och politisk sakkunnig på Regeringskansliet. Och på uppdrag av Handikappförbunden så arbetar han med en samhällsekonomisk analys av LSS just nu. Nu kommer det så här att ni får 3 minuter var på er och så ska ni få ge en lägesbild av LSS. Men först ska jag bara lägga en liten bakgrund här till varför vi är här. Under senare år så är vi ju många som har sett flera exempel på hur högsta förvaltningsdomstolen begränsat LSS på många sätt. Och det mest uppmärksammade i media och kanske bland övriga är då det här domen som kom 2009 om personlig assistans. Den har man ju läst om och den har gett återverkningar. Folk har blivit av med sin personliga assistans. Men det är långt ifrån den enda domen som har urholkat LSS. Jag tänkte bara ge ett kort axplock här. Merkostnadsprincipen är ju en princip som ska gälla inom handikapppolitiken och den har numera helt urholkats kan man säga vad gäller hyrorna i bostaden med särskild service och gemensamhetsutrymmen som har öppnat upp för att man tar marknadsmässiga hyror. Den enskildes inflytande över insatser har minskat. Det finns en dom från 2007 som gäller kortis där man inte kunde få välja var man ville vistas eller när. Och det kan ju vara avgörande för om man ska uppnå goda levnadsvillkor. Merkostnader för ledsagare kom en dom 2011 som gör att om man ska ha en ledsagare med sig så är det möjligt för kommunerna att ta ut en kostnad. Så man får alltså en merkostnad för att man behöver en ledsagare. Sen kom en dom samma år, 2011, som vi inom rörelsen brukar kalla för kommunarrestdomen, som gör att det egentligen bara är möjligt att få ledsagare i närområdet och inte liksom utomlands längre än kommunen egentligen. Sen har vi en väldigt viktig princip som heter kontinuitetsprincipen som också har börjat urholkas ganska rejält. Dels är det så att det finns en dom från 2012 där en person tvångsflyttades från en kommun till en annan. Där vägde kommunens självstyre tyngre än den enskilda individens behov av att få bo kvar. Och sen är det så att den här principen om gynnande besluts negativa rättskraft också har urholkats. Det vill säga att ett beslut som är gynnande ska inte kunna upphävas hur som helst. Men så ser det inte i realiteten ut idag. Och sen slutligen, från mina exempel här, så har vi en dom från för 2 år sedan, 2013, där Högsta förvaltningsdomstolen tyckte att det var just i det ärendet var det okej med 12 stycken boenden. Vilket då i det fallet kanske var lämpligt. Men som vi alla vet så är det så att våra myndigheter gör ju generaliserade. Det är ju meningen att de här ska vara principer som fastläggs hos Högsta förvaltningsdomstolen. Och de blir ju väldigt allmängiltiga och dras ganska långt. Så frågan då som ni ska fundera kring då.
det är ju hur det ser ut idag utifrån era olika perspektiv. Så lämnar jag ordet till dig, Eva, får du börja. Undrar om den här är på, är den det? Ja, det ser ju ut så där. Och jag tror att vi är många som kan beskriva den här bilden. Och jag tänker, vad får det då för konsekvenser för våra medlemmar? Jag ska också säga att jag är förälder. Min dotter är 33 år. Jag har varit förtroendevald sedan mitten på 80-talet. Jag har följt hela utvecklingen. Det var verkligen en revolution som kändes då. Och man kände sig väldigt trygg som förälder där 80-90-talet. När den här fantastiska lagen kom. En politisk enighet. Det gjordes verklighet, kändes det som, av de här fina principerna om mänskligt värde, lika värde för alla människor. Det kändes väldigt hoppfullt. Idag är väldigt många av oss fyllda av en sorg, förtvivlan och vanmakt när vi ser vart dotter har barkat. Jag ser det kring min egen dotter. Jag möter jättemånga medlemmar. Jag möter i mitt jobb som doktor personer som har LSS-insatser varje vecka, som ifrågasätts, som inte får det stöd som man enligt lagen självklart skulle ha rätt till. Det har blivit en oerhörd diskrepans mellan praxisutveckling, både i rättstillämpning men även i hur själva insatserna och stödet ges. Vi upplever att det är en gigantisk kompetensbrist på alla nivåer. Vi ser tendenser till att man struntar i bärande principer som den lilla gruppens princip om helst 4, max 6 personer som bor tillsammans. Det är smyginstitutionalisering som pågår. Man slår ihop, man lägger verksamheter nära varandra och så vidare. Från hjälpande, stödjande förhållningssätt till för ifrågasättande, kollektivt tänk, inte individualistiskt tänk. Jag kan rabbla mycket. Men förutom institutionaliseringstecken så ser vi en tillbakagång till att man ser personer med funktionsnedsättningar, svåra och omfattande, som objekt som man hanterar på ett obehagligt sätt. Inte individer, inte människor. Det sista jag vill ta upp, jag har mycket mer att säga sen, det är att det här leder till en sämre livsvillkor, sämre hälsa, väldigt mycket mer det man ibland kallar utmanande beteende, självskadebeteende, där man på grund av bristande kompetens ser en ökning av medicinering. Så att vi är rädda för både en psykiatrisering och medikalisering som en konsekvens av att LSS inte fungerar. Jag stannar där så länge, så fyller ni på. Mm, tack. Ja, då fortsätter jag. Jag är också anhörig och med i FUB. Och det är utifrån den utgångspunkten som jag har blivit forskare och forskar om LSS. Och det har jag gjort hela tiden. Vad den lagen står för, styrkorna och svagheterna vid tillämpningen. Och jag brukar tala om LSS som en hyperindividualistisk möjlighetslag. För det är så den är tänkt och det är så den tyvärr inte alltid tillämpas. Och jag har också ett medborgarperspektiv på LSS. Alltså att LSS är till för medborgarnas skull, de som har omfattande funktionshinder. Och hur kan man tänka från det hållet? Och det innebär ju att har man ett medborgarperspektiv, då har man också ett maktperspektiv. För det är ju så att det här är en offentligt finansierad reform. Och den är beslutad i riksdagen i enighet. Och det är alltså den offentliga makten som förmedlar de här rättigheterna, de här starka rättigheterna till stöd som LSS ger medborgarna. Och därför är det väldigt viktigt, det här är inte fråga om att vara snäll, va? Utan det här är fråga om att det finns rättigheter för de enskilda och det finns skyldigheter för makten, för kommuner och Försäkringskassan framför allt. Och det kan man aldrig glömma bort. Så räkna inte med någon snällhet, utan räkna med att det är så att säga rättigheter som förverkligas eller inte. Och jag vill utgå från ett sånt fantastiskt citat som finns i Handikapputredningens huvudbetänkande som heter Handikapp, välfärd, rättvisa. Det kom 91. Och där står det: våra förslag handlar inte om förmåner eller välgörenhet. Det beskriver istället nödvändiga och självklara verktyg
för att göra målen om full delaktighet och jämlikhet möjliga att förverkliga. Fantastiska ord. Och politikerna stod ju för ideologin, för verklighetsbeskrivningen och för värderingarna. Och sen har ju då juristerna i den här utredningen bidragit till själva policyskapandet. Det går ju inte att bara sitta och prata fina ord, va? Det måste ju finnas en konkretisering utav den här ideologin med syftet med lagen. Och det är juristerna som har gjort ett fantastiskt och nödvändigt verktyg som är rättighetslagen LSS. Och där har man ju försökt få med alla värdeorden och rättigheterna för de enskilda och skyldigheterna för verksamheten. Och också tydliggöra skillnaden gentemot SOL. För det var ju, man kunde ju tycka att det var konstigt att det kom en nästan likadan lag alldeles efter den nya socialtjänstlagen. Men det är gigantiska skillnader i den meningen att det är oerhört betydelsefullt för den enskilde att man verkligen får sin rätt. Jag behöver egentligen inte säga mer, för sen kommer du in på det här med tillämpningen. Så här var det tänkt, kan jag säga. Tack för det, Barbro. Ska vi fortsätta med Lennart? Ja, tack för det. jag har i mina studier just fokuserat på tillämpningen av LSS. Och anledningen till att jag har valt den lagstiftningen och titta på den, det är att jag har en bakgrund där jag själv har jobbat inom en folkhögskola som tillhörde Neuroförbundet. Och det gjorde jag på 90-talet, så jag var med redan 1994 när LSS trädde i kraft, och då förväntade man sig att det skulle bli en stor förändring för de elever som vi hade, de som hade olika problem och så, som man skulle kunna hjälpa med just den här lagstiftningen. Och frågan är ju om det har blivit så. Sen har jag haft förmånen att fortsätta som forskare och just studerat det här med rättstillämpningen. Och den här boken som jag skrev i våras, blev det 2014, tiden går fort. Och den handlar om just rätten, normer och tillämpning, och med fokus på tillämpningen av LSS. Och då har jag tittat på just tre arenor, och det är då kommuner, Försäkringskassan och förvaltningsdomstolarna. Och då kan man ju tänka sig att de här tre arenorna ser likadana ut eller har samma tillämpning eller samma metod, men så är inte fallet. Och det öppnar ju för det här som vi har fått beskrivet redan inledningsvis, att tillämpningen kan ju då bli restriktiv, eller man saknar en enhetlig metod, och just den här metodutvecklingen kan vi väl återkomma till. Och jag finns då på Akademikerförbundet SSR, och vi har sedan 2-3 år tillbaka ett nära samarbete med handikappförbunden, vilket har känts väldigt, väldigt roligt. Och bland annat så var det ju vi två organisationer som gav dig, Lennart, i uppdrag att göra en liten specialrapport utifrån din doktorsavhandling, som ju då har titeln, samma titel som på dagens seminarium, LSS, målsättningen som försvann. Därför att det är ju så att professionen, de som jobbar med att förverkliga LSS, och då pratar jag om myndighetsutövning, deras behov, mina medlemmars behov, går oftast, nästan alltid, eller alltid ska jag säga, hand i hand med intressen för personer som har funktionsnedsättning. Det finns ett gemensamt intresse att lagen ska uppfyllas. Och vi har helt nyligen, inte hunnit titta på resultaten, gjort en liten mini-enkät till 100 LSS-handläggare. Det var 90 som svarade hur de ser på tillämpningen av lagstiftningen. Och det har vi gjort tidigare också, så det här är en uppdatering av tidigare undersökningar. Och det är ju en dyster läsning. Alltså, uppåt 6 av 10 LSS-handläggare säger själva att vi uppfyller inte rättssäkerheten. Och man tycker inte alls att de intentioner som finns i LSS-lagen uppfylls. Det var någon som skrev här att det har blivit mer och mer miniminivåer istället för goda levnadsvillkor. Och det man pekar ut som hindret, det, ja, kanske man kan härleda en del till
New Public Management-tänket som har liksom slagit igenom. Man pekar på lokala riktlinjer som snävar in deras handlingsutrymme och som de menar direkt ibland kan vara felaktiga. Men som anställd så ska man ju hålla sig till vad politiken säger. Man pekar på budget som överordnat mål. Alltså budget kan man ju också se som ett medel. Men här pressar man väldigt hårt ut, långt ut i organisationerna, ett budgetansvar. Det gör man både genom LSS och också socialtjänstlagen, vilket är helt fel. Alltså båda de här lagarna handlar om LSS om rättigheter och socialtjänstlagen om att behov ska tillgodoses. Det är inte budgetfrågor. Och det är också de i undersökningar som inte litar på högsta förvaltningsdomstolen. Man tycker alltså att rättspraxis också avviker från lagens intentioner. Så samma liksom misstroende som man kan känna om man behöver personlig assistans, att man blir liksom misstänkt för fusk. Lite liknande misstroende tycker professionen att de möter. Alltså de har inte mandatet, de har liksom inte tilltron att få jobba professionellt. Samtidigt som de också säger att det är ett otroligt roligt jobb. De vill jobba med det här, det är intressant, det är utvecklande. Och man känner ju också att man gör skillnad. Annars så skulle man ju inte vara kvar. Men precis som med socialtjänstlagen, jag kommer från ett seminarium precis nu som handlar om det, så har tillämpningen skenat iväg åt fel håll när det gäller LSS. Det står, trots att lagen inte ändras så sker det förskjutningar i tillämpningen. Ja, tack så mycket. Ja, att praxis har stramats åt, det har vi väl alla erfarenhet av. Och från mitt perspektiv så är väl den enkla förklaringen att beslutsfattarna tycker att LSS har blivit för dyrt. Och så tycker de att budgetramar överskrids allt för ofta. Och det vet ni att den enda riktiga politiska överideologi som vi har i vårt samhälle är att budgetar ska hållas. Spräck budgeten och det är slut på din politiska karriär. Och det är ju så också att i löpande priser så har LSS-kostnaderna stigit kraftigt under den senaste tioårsperioden med nästan 2/3 och assistanskostnaderna har stigit ännu mer. Och under den här tiden så ökade då BNP med 1/3 i löpande priser. Det betyder att nu kostar LSS och LAS närmare 2% utav BNP. Och då är det viktigt att vi försöker bena upp förklaringarna till det här. En viktig förklaring är relativprisförändringar. Ni vet att det har ju sedan lång tid tillbaka varit så att varuproduktionen har kunnat effektiviseras mer än tjänsteproduktionen. Tjänster har blivit relativt sett dyrare. Tänk efter hur många hårklippningar ni får för en enklare tv-apparat idag och hur många ni fick för 30 år sedan. Så förstår ni det där. Och det är klart att ska nu personer som omfattas av LSS-kretsen ha en levnadsstandard som följer med den allmänna levnadsstandardsökningen då ska man ju då inte betrakta relativprisförändringarna som en kostnad. Sen har också personerna med LSS blivit fler det är boende och daglig verksamhet som har ökat mest. Korttidsboende och ledsagare och avlösare har inte ökat och det är väl ungefär 25% fler på 10 år och det är ju viktigt att diskutera också vad det beror på. Ja, sen kan man fråga sig, hur ska vi se på den här kostnadsökningen? Ja, alltså det är ju ingen tvekan om att vi har råd med 2% av BNP till LSS. Vi har råd med 2% av BNP till allt möjligt annat. Alltså de här ökade kostnaderna för LSS, de har tagit, om jag har räknat rätt, så där uppemot en 5% av de senaste 10 årens BNP-ökning i anspråk. Under den perioden har hushållens reala disponibla inkomster ökat med 15%. Så det är klart att LSS tar inte matet från bordet för någon. Det tar inte kläderna, det tar inte semesterresan, inte någonting. Sen ska man också komma ihåg att LSS-kalkylen har ju en intäktssida. Alltså de insatser som vi gör ju då att en del av de här personerna som har assistans och LSS-insatser, de kan faktiskt utföra ett produktivt arbete. Jag kommer från Sollentuna. Jag läste nu vår reklamblad mitt i Sollentuna som kom i veckan här. Som har gjort ett nedslag i en daglig verksamhet och
berättar om Camilla som nu jobbar i skolbespisningen och tycker det är jättekul. Det är jättekul att diska, älskar att diska och städa och det är kul med barnen och så. Det är klart hon gör en produktiv insats. Och så berättar de stolt att utav de här som har haft daglig verksamhet så är det på senare tid tre som har fått anställning, vanlig anställning där de har jobbat. Och det är det också produktivt. Och sen är det ju så att fungerar LSS bra så blir närstående mindre sjuka. De går mera sällan till doktorn. De blir mindre sjukskrivna. De kan vara mer på jobbet. De kan koncentrera sig på jobbet mer. Så att nettokostnaden är inte densamma som bruttokostnaden. Men jag har inte hittat... Alltså kostnaderna kan vi ju ganska tydligt se. Och de här intäkterna de är lite mer diffusa. Jag har inte sett några riktigt bra beräkningar på vad det betyder i BNP-termer. Men i alla fall, i och för sig har vi råd med 2% av BNP till LSS. Men vi har inte råd med allt. Va? Ekonomi, det handlar ju om att prioritera. Och den offentliga sektorn är ju satt under tryck, inte minst av de här relativprisförändringarna som finns på många andra områden. Utbildningen blir dyrare, vården blir dyrare, även om det där finns tekniska möjligheter. Och då ska vi just... Och vi tycker ju som sitter här att det är självklart att man ska prioritera LSS. Men det spelar ingen roll vad vi tycker. Utan vad är det som gör att svenska folket ska prioritera att man satsar resurser på LSS i konkurrens med knattefotboll och infrastrukturinvesteringar och cancervård och försvar och rättsväsende och sånt här. Ja, vad vi då kan påpeka det är ju möjligen då för det första att LSS faktiskt har en intäktssida. Det är en stor krets människor som mår bättre om LSS fungerar väl. Och då blir de i den här krassa ekonomiska meningen också mindre krävande på andra sektorer. Det kostar lite, alltså om det rinner lite mer i stupröret LSS så rinner det lite mindre i andra offentliga stuprör. Men sen kanske man när man ska argumentera ska ta det begrepp som brukar kallas för okunnighetens slöja. Fråga människor vilket samhälle vill du leva i om ett ännu ofött barn i din nära krets skulle födas med en kronisk sjukdom eller ett handikapp. Hur vill du att det samhället ska se ut? Alltså risken att du kommer i den situationen är påtaglig. Och det tredje som jag skulle peka på lite i polemik med Camilla kanske det är transparens. Alltså visa att LSS och pengar till LSS och assistans används effektivt på bästa sätt. Alltså utvärdering, uppföljning, kontroll är egentligen verksamhetens bästa vänner. Om vi vänder på alla stenar och finner att pengarna används optimalt, ja då är det ju jättebra. Om vi vänder på alla stenar och finner att pengarna inte används optimalt, då är det också jättebra. För då kan vi ändra på saker och ting och få ut mer insatser för en given summa pengar. Ja, sen en annan sak som när det gäller den här prioriteringsdiskussionen som också är intressant och som jag bara ska nämna nu för att återkomma till det är hur mycket har vår offentliga sektor råd med? Ibland så kallar man Sveriges för humlan som flyger. Alltså svensk ekonomi har gått bra de senaste 20 åren. Alltså oberoende av regering så ekonomin har gått bra. Tillväxten har varit bra. Sysselsättningen är internationell jämförelse hög. Realinkomsten har stigit. Samtidigt visar ekonomisk forskning att en stor offentlig sektor som vi har och höga skatter särskilt på arbete är tillväxthämmande. Och då är frågan varför är Sverige humlan som flyger? Varför har Sverige med sin stora offentliga sektor och sina höga skatter ekonomiskt sett klarar sig så väldigt bra. Och det finns några förklaringar till det och den kan vi väl återkomma till i diskussionen sen. Tack ska ni ha. Alltså det är så intressant att lyssna på er, eller hur? Ni har så många olika perspektiv och man känner så här, oj, var ska man börja? ni har liksom ringat in problemen här. Nu är tanken att vi... Handikapprörelsen har ju varit ganska bra på att tala om vad som är problemet men inte ge lösningar. Och jag tänker så att den här stunden här skulle kunna vara en sån här stund när vi verkligen kan sikta framåt. Så det är det som är liksom er uppgift nu, att framåt blicka in i framtiden. Hur ska vi kunna återupprätta LSS? Är det politiken eller juridiken?
För att vi vet ju med bakgrund av att när LSS kom så var SKL, kommunerna var inte så väldigt förtjusta i LSS. Det vet vi att det ligger, liksom, det ligger och skvalpar där i all, hela den här diskussionen. Men det skulle vara jättebra nu att få höra det här, för jag tror att det här kan bli en spin-off. Jag tänker att det här spelas in och det här kommer sen kunna vara kanske början på någonting där man samlar olika professioner och blickar framåt och hittar lösningar. Så varsågod Eva, om du vill börja. Igen. Ja. Det är klart att vi funderar på lösningar. Därför att det som är bekymmersamt är att den här negativa utvecklingen har gått så väldigt, väldigt långt. Det tog ganska lång tid att bygga upp det politiska samhällets totala enighet att man ville göra det här. Det tog några decennier, kanske en 4-5 decennier att bygga upp. Och det går väldigt snabbt att rasera det. Så jag tror att man måste... på frågan om det är politik eller juridik så tror jag att det är politik. Jag på något vis så får juridiken aldrig vara överordnad politiken. Juridiken är ett verktyg i samhället som politiken har för att nå sina visioner och intentioner. Och har praxis då utvecklats i helt fel riktning, då måste man ju ställa sig frågan. Behöver man förtydliga lagen eftersom det finns domar i högsta instans som vi inte kan göra någonting åt och är praxis? Det är en sak som jag tror att man måste fundera på. Sen tror jag att det behövs ett... allmänt kunskapslyft, nästan kampanjmodell för att medvetandegöra det här som vi alla varit inne på, också livsvillkor för människor med funktionsnedsättningar och det här som är så viktigt att man inte bara det att det är självklart att man ska ha lika värde och få möjlighet att leva ett bra liv, utan man ska vara delaktig och man ska också få möjlighet att tillföra. Och det är otroligt många som efter personlig assistansen har kunnat leva mycket mer självständiga, kunna arbeta. Och där ser vi ju också att neddragningar gör att de möjligheterna inte finns. Så medvetandegöra livsvillkoren för människor med funktionsnedsättningar. Medvetande gör mycket, mycket tydligt att mångfald berikar ett samhälle. Jag tar ibland som exempel, jag kan bli så frustrerad. Min dotter bor i gruppbostad och alla tycker hon behöver hjälp dygnet runt. Hon anställer så där en 10-20 personer som får en alldeles gratis fortbildning i hur det är att vara annorlunda. Man får en ökad tolerans. Det kan vi inte mäta i pengar. Men det är värdefullt för ett samhälle att få... alltså komma in på det. Så och sen tror jag att det behövs... Jag tror att jag förstår lite grann det här att man varnar för new public management. Det betyder ju inte att man inte ska ha någon form av uppföljning, utvärdering, kontroll och kvalitetsförbättring. Men man får se upp så att det inte blir en för detaljerad styrning så jag som handläggare eller professionell följer ett recept. Stefan Löfven nämnde att då kväver man kreativiteten. Man tappar professionalismen. Jag tror att vi måste stärka professionalismen i både handläggningen, alltså själva handläggningen, men även genomförandet av insatserna. Det behövs kompetenslyft för politiker på kommunnivå, landstingsnivå och riksnivå. Vi pratar sällan om landstingsinsatsen, råd och stöd. Den lever en väldigt tynande tillvaro. Den borde vara jätteviktig. Sen har vi funderat en hel del på hur säkrar vi rättstillämpningen att den är likvärdig och hur är det med fortbildning av LSS-handläggare? Vem ska ha ansvar för det? Skulle det ligga på någon myndighet, tillsynsmyndighet? Eller ska det vara som nu när vi ser då exempel från TV4s Kalla fakta där man köper in? Det är ju inte bra. Men nu stannar jag där så får ni fylla på. Ja, alltså förutsättningen för att en sån här fantastisk reform ska kunna tillämpas är ju att samtliga inblandade aktörer vill, förstår och kan agera på ett sätt så att säga, som främjar tillämpningen. Och där var det ju tyvärr så redan när reformen kom att kommunerna ville inte ha LSS, utan de sa ju som ett mantra för statliga LSS. Det har de slutat att säga. Men man kan säga att kommunerna hoppar inte av entusiasm.
De har inte viljan. Och det man också såg redan tidigt, det var ju att handläggarna hade inte kunskap om vad lagen gick ut på. Det var lättare att tillämpa SoL istället. Och så har det väl blivit ännu mer nu. Man har en känsla av att det är mycket låg kunskap om vad LSS går ut på. Och dessutom så känner de ju det här trycket uppifrån. Från högre tjänstemän att vara duktiga att hålla budgeten och från politikerna. Så att även om en handläggare vill följa LSS så är det svårt. Och jag tror att den här oron bland så att säga, LSS-handläggarna, det är helt enkelt för, hos många en förtvivlan över att inte kunna få tillämpa LSS som de vill. Och de känner ju att medborgarna är väldigt misstrogna och inte alls känner någon tillit när man kommer dit till handläggaren. Och är det fel på LSS, på själva lagen? Jag anser inte det egentligen. Min utgångspunkt är att det här är en väldigt skickligt skriven lag. Det är bara det att handläggarna tar bara en liten bit i taget och tittar på när de ska kolla om det, rätten finns till stöd. De tittar inte på det här att det är ett väldigt starkt inflytande som står om i de här 5 och 6 paragraferna där målen och inriktningen står. Där står det starkt inflytande jämfört med hur det är enligt SoL. Och det här med att leva som andra i full delaktighet. Man måste ha en helhetssyn på en människas livssituationer. Inte bara titta på aktiviteter, kunna lyfta handen och foten, stoppa in mat i munnen eller inte. Livet är ju inte bara att gå upp på morgonen, bli påklädd och få lite mat i sig. Livet är ju livssituationen, att förverkliga sina mål och leva som andra, vara ute i samhällslivet. Då går det inte att tillämpa LSS på det sättet som man gör inom Försäkringskassan och inte enligt SoL heller. Va? Utan man måste ha den här... Allting finns i LSS. Alla skyldigheter för verksamheten och hur handläggningen ska gå till när det gäller att man kan överklaga. Däremot står det inte mycket i lagen om själva handläggningen. Men läs lagen och propositionen och gör som den sen säger. Då följer man intentionerna med LSS och då är det inget problem. Men nu har vi inte den situationen, idealsituationen. Och hur gör vi då? Tack, Barbro. Lämnar vi ordet till dig, Lennart. Svara på den enkla frågan. Tack för den bollen. Nej, men det som vi måste eftersträva det är ju en rättssäker tillämpning av LSS, menar ju jag då. Och när man tittar på de här myndigheterna som tillämpar lagstiftningen, och vi då först börjar med kommunerna, så har jag gjort en del studier som visar då att man har ofta egna styrdokument och de följer inte alltid rättsliga dokumenten eller rättskällorna som vi traditionellt hänvisar till. Och dilemmat är, om man tittar på till exempel personkretsbedömning, så har jag inte ännu sett någon som kan beskriva rekvisiten för personkrets 3 på ett riktigt sätt. Och med rekvisit menar jag förutsättningar för att man ska tillhöra målgruppen. Och det är väl anmärkningsvärt om vi då tar senast nu tittar på 12 kommuner. Ingen kan varken i sina styrdokument eller när det gäller fallbeskrivningarna komma fram till hur gör jag en riktig personkretsbedömning efter en juridisk metod. Ingen kan det. Så alltså det är en fakta som är ganska allvarliga. Om vi sen tittar på Försäkringskassan, ja då vet vi att de har egna styrdokument de också. De har ett allmänt råd eller ett vägledningsdokument som nu närmar sig 300 sidor i detaljerade föreskrifter. Ni har säkert sett det finns på nätet. Och problemet med den skrivningen det är ju att man har frångått den här individualiseringen som krävs. Att man måste
i varje enskilt fall titta på individens behov och förutsättningar. Först när det gäller personkretsbedömning naturligtvis, men sedan också när det gäller behoven. Och då försöker man hela tiden utifrån ett perspektiv då som man anser är rättssäkert generalisera. Det är inte så. Lagen är inte skriven på det sättet och verkligheten ser inte heller så ut, det vet vi. Det vet ni, men inte minst. Och sen då när det gäller domstolarna, om jag tittar på dem, så har vi förvaltningsrätterna som första instans när man kan överklaga, eller dit man kan överklaga besluten. Och då har vi att, ja, tittar jag på 100 ärenden som jag har gjort ifrån 4 olika förvaltningsrätter, så har man, jag ska inte säga en olika metod, men man har inte samma metod i alla fall. Det vill säga att man skriver på olika sätt. Man använder sig av, i de flesta fall så använder man sig av samma argument som kommunen eller Försäkringskassan har använt i sina beslut. De förs över då till förvaltningsrätten och domstolen lägger då naturligtvis till en motivering där man har ett antal rättskällor som man hänvisar till, men ofta bristfälligt. Och av de 4 instanser jag tittade på så var det en som hade tydliga domsmotiveringar. Och den förvaltningsrätten, det var den förvaltningsrätten som hade högst andel bifall också. Och inom det området, rättsområdet eller upptagningsområdet, så var det också så att där hade man färre antal överklagande. Vilket kan tyda på att om domstolen gör sitt jobb och skriver bra motiveringar, så kanske beslutsmyndigheten, det vill säga Försäkringskassa och kommun, i större utsträckning vid nästa tillfälle vet om hur man ska göra, för man har fått en hänvisning. Men får man inte det från domstolen, ja, då vet man inte hur man ska göra. Men sen vid nästa tillfälle. Förlåt, men du har ju också ganska bra tankar kring en, du spånar lite på en ny modell. Det är väl det som är väldigt spännande. Ja, alltså från mitt perspektiv då och utifrån de här studierna, så vill jag ju då förespråka att man ska ha en enhetlig metod. Och metoden är då, det, jag använder mig av 2 begrepp. Normrationell eller normrationalitet, det vill säga att man är normrationell, man följer lagstiftningen och andra rättsliga normer som kan vara prejudikat eller praxis, lagens förarbeten som vi hänvisar till och så vidare. Man är normrationell i förhållande till de rättsliga normerna. Men det jag eftersträvar, det är också att man kombinerar den här normrationella metoden med en målrationell metod. Det vill säga att man i sina beslut tar hänsyn till konsekvenserna. Vad blir det för den enskilde? Vad blir det i det enskilda fallet? För även om man följer lagstiftningen till punkt och pricka normrationellt, så är det inte säkert att man får ett bra beslut. Jag har gett exempel på det i min bok, hur tokigt det kan bli. Men alltså, det krävs en metod, och den skulle jag gärna se att man utvecklar och att den sen används inom alla de här olika arenorna. Kommuner, Försäkringskassan och domstolar. Tack för det. Nu är det Camillas tur. Mm. När jag tänkte först till det här med kontroll och uppföljning, så är det klart att man ska ha kontroll och uppföljning. Men problemet är att den kontroll och uppföljning som man har idag handlar ju om kortsiktig ekonomisk, alltså att hålla budget. Och där borde man ju liksom helt tänka om, utan istället sätta, alltså ska jag få mina rättigheter tillgodosedda, så är ju första steget att jag träffar en LSS-handläggare och vi kan ha ett bra samtal och att jag kan få en bra liksom bedömning av mina rättigheter. Och det är ju för att stödja det här mötet som alla stödsystem, all ekonomisk uppföljning måste formas, och så är det inte idag. Jag skulle vilja påstå att även politiken är fångad i rätt dåliga stödsystem kopplat till ganska mycket till no public management. Sen när det gäller utbildning, så det är klart att man kan alltid lära sig liksom mer, men problemet idag är nog att LSS-anläggarna inte får använda sin breda utbildning. Det här som du, Barbro, frågar efter, den kompetensen har ju en socionom.
Men det har blivit så otroligt liksom judifierat. Mycket stor andel av den tid man lägger på vidareutbildning och så, det handlar liksom om juridisk tillämpning, och det handlar liksom om små snuttar så här. LSS-anläggarna själva beskriver det som att, ja, det är de här insatserna som man håller liksom judifiera kring, istället för att liksom ta ett helhetsgrepp. Sen är jag inte heller säker på, jag är jättekluven både när det gäller LSS och när det gäller socialtjänstlagen. Är det lagen det är fel på, eller ska vi riva upp allt? Och det är lite läskigt, tycker jag. Vi vet inte vad vi får istället. Vad är det för värderingar som vi har idag? Ska det vara en parlamentarisk utredning? Och så vidare och så vidare. Men jag tänkte ändå nämna några exempel från den här enkäten, vad LSS-anläggarna ser man skulle behöva skärpa i lagen, förutom det här vi har pratat om med målrationalitet och tillämpning ur ett helhetsperspektiv. Så pekar de, det som liksom alla säger, det måste bli en lösning på det här med personlig assistans och assistansersättning. Alltså det här går inte. Man pekar också genomgående på att neuropsykiatriska funktionshinder får inte alls det stöd och den hjälp de behöver. De säger boendestöd måste in i LSS som en rättighet. Och det är några andra saker som man pekar på också. Man måste precisera när det gäller personkretsbedömningar och ledsagarservice. Så att det finns ju konkreta saker att jobba med. Men som jag nämnde så kom jag från en annan konferens idag där rubriken är en översyn av socialtjänstlagen, hot och möjligheter. Och det är lite grann samma man känner här. Så man behöver tänka sig noga för. Vad är nästa steg? Ja, tack så mycket. Ja, LSS är ju 25 år i stort sett, så det är klart att det kan väl bara av det skälet vara motiverat att göra en översyn. Det tycker jag nog. Men måste ju hålla fast då. Alltså, LSS bygger ju på en av de två grundläggande jämlikhetsprinciperna, nämligen principen om allas lika möjligheter. Och i en tillväxtekonomi där inkomsterna stiger, vi kan unna oss mer, så måste ju det naturligtvis också gälla de som har LSS-insatser. Det är så länge sedan så det är preskriberat, men alltså för 10 år sedan så var jag ordförande i vård- och omsorgsnämnden i Sollentuna och hade då liksom det här praktiska ansvaret för LSS, och fann ju att det är ju väldigt mycket ändå gott omdöme eller godtycke eller någonting sånt där i de här besluten. Och på det sättet kan det vara bra att vara en kommun, för kommunerna ser ju så väldigt olika ut. Vi har ju inget behov av att diskutera hur mycket assistenttid man skulle kunna få använda för att åka snöskoter. Däremot, hur ofta ska man få en assistent med sig för att åka på rockmusikfestival? När är det i en storstadskommun med en ansträngd bostadsmarknad liksom lite jämlikt med vanliga ungdomar? När ska man flytta hemifrån till ett särskilt boende? Hur ofta åker Sollentunabornas ungdomar på egen hand på utlandsresor? Ofta kan man kunna få ta med sin assistent på en utlandsresa. Den där typen av frågor som och det är klart, det beror ju på väldigt mycket på inställningen. Sen märkte vi redan då att Försäkringskassan började strama åt. Och då tror jag att vi gjorde precis som många andra kommuner, att vi betraktade Försäkringskassans inställning som överordnad. Så att vi gick inte in och ersatte Försäkringskassans beslut i något avseende. Sen hade vi en annan intressant sak, därför att vi hade en budget för äldreomsorgen, en budget för handikappomsorgen, och äldreomsorgsbudgeten, den levde vi inte upp till, därför att den byggde på att det skulle krävas en viss insats vid en viss ålder för en person. Men vi vet ju att man lever längre, gamla människor blir friskare. En 80-åring idag kräver mycket färre insatser än en 80-åring för 20 år sedan. Så på det sättet blev det överskott. Det flyttade vi över till att börja med till handikappomsorgen innan ekonomer i kommunledningskontoret upptäckte att så där kan man inte göra. Men så att jag tror alltså, och
det handlar ju naturligtvis i kommunen också, hur mycket fightas man för det här området och hur mycket fightas man för andra områden, därför att det är alltid en prioriteringssituation. Men jag tycker att man ska hävda den här allas lika möjlighet-principen och se vad det handlar om. Sen kan jag väl säga att vi hade inga jurister, och vi frågade kommunjuristen någon gång, men vi vann för det mesta i länsrätten. Tack för det. Jan-Erik, är det någon som vill ge någon replik där, eller ha lite tankar? Ja, tanken kom upp här om man behöver ändra lagen. Alltså, själva att det behöver uppdateras, det tror jag. Och sen är det ju fråga om politisk vilja. Vill man ha kvar de ursprungliga intentionerna eller inte? Då måste man så att säga inse att man måste läsa skyldighetsparagraferna och rättighetsparagraferna tillsammans. För det här som du säger där med konsekvenserna, det är ju att man hela tiden redan i handläggningssituationen så måste man ju fundera över vad är ändamålet med den här insatsen som den här personen söker. Man kan ju inte redan i handläggningsögonblicket se hur det verkligen kommer att bli. Men man måste ju ändå ha tankar om just konsekvenserna. Och det här med ordet ändamålsenlighet, som är mitt älsklingsord för närvarande, det måste alltid finnas med vid LSS-bedömning. Att man tänker, varför söker du insatsen? Det är ju det andra steget i handläggningsprocessen. Varför söker du LSS? Jo, för att jag tror att då kan jag få hjälp med de här fundamentala sakerna på morgonen att komma igång, så jag får förutsättningar att leva ett liv. Mm. Det är så enkelt egentligen, ja. Om man vill tänka så. Precis, och du hade något, Camilla, där. Jo, precis. För det finns ju, och det finns ju en överensstämmelse här i rummet, alltså grundläggande värden i LSS som man måste fightas för, verkligen, precis som det gör i socialtjänstlagen. Och jag kan också tänka mig att många här i rummet kommer att få på något sätt bli involverad i skrivningen av direktiv till översyn, för man jobbar ju med just det nu på Socialdepartementet. I vart fall när det gäller socialtjänstlagen, men vad jag förstår så tar man med LSS i det här tänket också. Och att man får jobba för att direktiven är skrivna på ett sådant sätt att utgångspunkten är att de värdena ska ligga kvar. Alltså de ska man inte ompröva, så att säga. Ni förstår vad jag är ute efter. Då blir det ju, då kanske man kan få en vidareutveckling av lagen. För det är ju det man är rädd. Det är ju att de goda värdena och viktiga intentionerna, man vill ju inte ha att de ska börja på ett blankt papper. Men det skulle kunna vara kanske också någonting som man kan jobba ihop med och driva gemensamt. Mm. Vad är det då för gemensamma värden som det här ska man inte röra? Utan med den här utgångspunkten så ser vi över lagstiftningen. Ja, precis. Alldeles, precis som du säger så ska ju tillsättas en kommitté som ska se över LSS igen. Och Riksförbundet FUB har... Vi träffade Åsa i början av året och hon efterfrågade faktiskt våra förslag. Hur kan vi då göra för att förbättra LSS? Och vi lämnade in ett förslag där vi tog ett stort helhetsgrepp. Liksom. Inte bara LSS utan allt runt kring ekonomin och sådär också. Så det, jag tror att det ligger verkligen mycket i det du säger. Att samarbete, för det är så många olika ben här. När jag sitter och lyssnar på er så är det lagändringar. Sen är det också metoder för att sen använda lagen. Sen är det kompetensutveckling, det är människosyn här också som kommer i fokus. Och sen ekonomin, att man tänker så kortsiktigt så man ser inte att det ger vinster på lång sikt. Liksom. Är det någon som har något att säga? Eller ska vi släppa in publiken här? Jag tror att vi hinner med någon fråga. Ja? Ja, Ann-Marie Lidmark, Tandvårdsskadeförbundet igen. Och ja, vi har inte så mycket med LSS att göra, men vi har ju väldigt mycket erfarenhet av tandvårdsförordningen. Och jag tycker jag känner igen det här, för att min erfarenhet i alla fall är att politiker sällan följer upp sina beslut. Och det är ett problem, för att då får man inte heller den tillämpning som man vill ha. Och det skulle man mycket mer behöva göra. Sen tycker jag det är ett bekymmer också att domstolarna använder ju sin expertmyndighet, i det här fallet kommunen, eller ja, kommunen i huvudsak när det gäller LSS, men Försäkringskassan kan det vara också.
som ja, för att få den kunskap de behöver. Men då är ju de part i målet i det här fallet. Och det är klart som 17 att man inte får någon bra underlag, utan domstolarna måste ju göra en egen bedömning. Och sen tycker jag också det här med ekonomin är viktig då. Det här med att göra hälsobedömningar eller ekonomiska bedömningar av vad folk verkligen behöver. Och när det gäller tandvårdsförordningen så har vi också erfarenhet av att man där har inofficiella grupper av tjänstemän som sitter och hittar på alla möjliga konstruktioner för att vi inte ska få den hjälpen vi behöver. Och så kan det ju vara här också. Mm. Tack för det. Ja, alltså jag tycker det har varit jätteintressant att lyssna på det. Det är väldigt mycket, man får tankarna gå vidare och man undrar hur ska man kunna gå vidare här. För det känns som det finns många bra idéer som ni alla har. Och är det något, nu slutligen, är det något medskick när vi skickar med nu här till de som lyssnar? För det här spelas ju in som sagt och det här kan man ju mejla ministrar och sådär och tjänstemän. Ja, Eva? Ja, jag kan ändå, alltså, när man sitter här och lyssnar så är vi här inne väldigt rörande överens. En väldigt samstämmig bild av hur det ser ut där ute i verkligheten och hur utvecklingen har varit. Jag kan känna igen att det låter likadant som när jag satt i LSS-utredningen 2004-2008. Det var en total politisk enighet, det var en parlamentarisk utredning att LSS skulle vara kvar, att de övergripande intentionerna, grundprinciperna skulle vara kvar, det var viktigt. Och ändå har man inte lyckats. Och på något sätt så tycker jag att det medskick jag vill ha, det tror jag att politiken måste ta ett mycket större ansvar för att värna den här lagen. För att ge lagen den legitimitet den förtjänar. Och då måste man också uppmärksamma lagen på annat sätt än idag. För när politiker, media uppmärksammar det så är det väldigt ofta kostnadsökningen. Det är väldigt ofta personlig assistans. Sen kommer det enstaka reportage om mer eller mindre vanvård och förfärlig tillämpning. Men uppmärksamheten handlar väldigt mycket om det som man ser ekonomiska problem. Och det är inte riktigt sant att det är så. Jag tror att politikerna har ett ansvar att också föra ut de enorma positiva konsekvenserna för ett samhälle. Att ha den här grundsynen på alla människor. Och det är ändå i grunden en medborgerlig rättighet, en mänsklig rättighet. Det är ingen förmån att få åka på rockkonsert om man sitter i rullstol eller har en intellektuell funktionsnedsättning. Det är en självklarhet att få göra det i ett utvecklat samhälle. Och Sverige är på väg att inte längre vara. Jag skulle vilja säga att vi är inte längre ett anständigt land när det gäller synen vi har, ansvaret man tar politiskt. Det finns inte något politiskt initiativ att med kraft värna den här viktiga lagen som många, vi var föregångare då, vi är inte det längre. Så det politiska ansvaret tror jag, och i det ligger att man måste göra någon, inte bara en översyn utan det här att gå ut med generellt kunskapsluft till politiker, till professionella, alla nivåer. För att nå den här legitimiteten. Och då måste man visa på de positiva konsekvenserna för hela samhället. När alla är med så blir det bättre. Alla är överens om det, eller hur? Ja, jag vill bara tillägga att vi måste ju återupprätta tilliten till det offentliga. Det är ju bedrövligt att höra i olika sammanhang när det finns, så att säga, myndigheter som ska svara på de här frågorna. Och man märker att förtvivlade skratt i publiken när myndigheterna tror att de, så att säga, gör bra saker för medborgarna och det finns noll tilltro till dem. Ja, när det gäller politik och juridik så skulle jag säga så här att ja, politikerna har ju en tilltro till det här att om vi nu skriver en ny författningstext och ny lagstiftning så blir det så i praktiken. Men det blir det ju inte. Det har vi ju erfarenhet av. Inte minst när det gäller juridiken. Och då tänker jag så här att släpp inte det så att man liksom bara lämnar över det till myndigheterna att tillämpa lagstiftning, utan som vi säger här, följ upp det. Titta på metoden. Hur jobbar man med den här lagstiftningen och vad blir det av det?
Vad är det för konsekvenser vi får av detta? Är det det som är tänkt? Uppfyller vi lagens målsättning eller gör vi det inte? Det är det som jag tycker är den stora frågan. Jag tror inte det finns någon illvilja egentligen hos de som är tillämpare, utan de vill jättegärna att det här ska bli bra, men då måste de också ha redskapen att göra det. Jag kan hålla med alla tre personer i deras medskick och också det här som vi pratade om tidigare, att införa en översyn, att man ser till att man bevakar att de här grundläggande värdena följer med. Sen tänker jag också att det är ju faktiskt också dags, där du pratar om tillit, men det är också dags att politiken visar tillit både till mig som har en funktionsnedsättning, men också till professionen. Och det här gäller ju inom alla områden. Om du är gammal och behöver hemtjänst eller du har missbruksproblem och behöver... Alltså det är inte så jäkla kul att ha liksom hemtjänst eller ledsagad. Det är ingenting som man liksom ska utgå från att man missbrukar. Utan man måste liksom kunna lita på att myndighets... Den som ska företräda samhället och personer med funktionsnedsättning liksom, ja, kan komma fram till det allra bästa utifrån liksom gällande lagstiftning. Så det här med tillit är ju jätteviktigt ord att ha med. Ja, jag tänkte precis i de här banorna också, för att jag började med att säga hur kommer det sig att vi kan upprätthålla en så stor offentlig sektor, och hur kommer det sig att människor är beredda att betala så pass mycket skatter som man gör, och att vi ändå har en samhällsekonomi som tickar och går, att vi klarar finanskriser bättre än många andra, och att vi har överskott i bytesbalans och realinkomsterna stiger och sånt där. Ja, det finns lite modern forskning som pekar på institutionernas betydelse i det här sammanhanget. Alltså, och Sverige är väldigt lyckligt lottat i en del avseenden. Alltså, vi har ända sedan bak på 1800-talet, även trots allt vad vi har sagt om domstolar nu, så har vi alltså ett internationellt jämförelse välfungerande rättsväsende. Vi har en icke-korrupt och en obyråkratisk offentlig förvaltning som människor faktiskt litar på. Jag kan ta ett annat anekdotiskt exempel, för i min sån här konsultverksamhet så hade jag ett uppdrag att göra en liten, den svenska delen i en uppföljning som EU-kommissionen gjorde av, om ni kommer ihåg, galna kosjukan. Då gav det ett köttinformationsstöd, och då fanns en tilläggsfråga till Sverige. Hur kom det sig att nötköttskonsumtionen inte sjönk i Sverige när den sjönk i alla andra länder? Och jag undersökte det, och svaret var att svenska folket litar på att när Livsmedelsverket och Jordbruksverket säger att det är ingen risk att äta nötkött, så tror man på det. I alla andra länder som säger att det måste ligga något... Det måste ligga någon hund begraven i det här. Så att det är viktigt. Och en annan sak som naturligtvis också är viktig och som komplicerar just den här hanteringen, det är offentlighetsprincipen. Här råder ju sekretess i sociala ärenden, men i många andra fall så vet vi ju. Vi kan ju titta på hur har man resonerat, hur har man beslutat och sådär. Och sen vet man också att det finns allmänt sett av olika historiska skäl en hög tillit till det svenska samhället. Alltså ett handslag gäller, en bekräftelse per mejl, när man i andra länder behöver tiosidiga kontrakt för att reglera sina inbördesförhållanden. Och man säger att den här höga tilliten i det svenska samhället ger ungefär 0,5% högre årlig tillväxt. Och det har vi då växlat in i en större offentlig sektor, om säg 8-10% av BNP större, och högre skatteuttag som reducerar tillväxten med den halva procent som tilliten har ökat den. Och det är klart, ska man då komma in på vad är bästa sättet att stärka LSS, nu har jag skrivit på ett papper här, så är det ju då för det första naturligtvis, och det som jag varit inne på, att det är inom att LSS-kalkylen också har en intäktssida. Alltså en väldig massa människor kommer att må bättre om vi har en välfungerande LSS-verksamhet, och de kommer att funka bättre i andra delar av samhället. Och sen är det ju viktigt naturligtvis att vi, även om vi är kritiska mot att vi agerar så att vi stärker tilliten mellan människor och slår vakt om den höga kvaliteten i den offentliga förvaltningen. Och då måste vi kritisera det som inte fungerar bra, men göra det med utgångspunkten från att i Sverige är vi vana vid att saker och ting fungerar. Se till att det gör det här också. Och då handlar det ju alltså också om arbetsvillkoren för de som jobbar i den offentliga sektorn. Ja, och så det sista, välkomna granskningen. Bli sån här
toreadoren i tjuren Ferdinand och stånga mig, slå mig. Tack för det. Det får bli dina fina avslutningsord. Jag tänkte, om vi ses någon annan gång så vore det bra om de här direktiven var riktigt bra som kommer från Åsa Regners kansli. Om vi kan se en översyn där faktiskt de här övergripande principerna verkligen har stärkts. Så jag tänker vi får ligga i verkligen. Tack ska ni ha. Jag överlämnar ordet till Pelle. Tack. Nu är världen här igen. Och jag vill tacka er så mycket. Och jag tänker ta tag i din till... vad sa du nu? Du sa att vi var tvungna att ha tillit. Och efter att ha suttit i 2 dagar på Försäkringskassan i förra veckan och pratat om deras senaste påhitt om tillit, det är när man ska pröva då om en person har de behov som den faktiskt har i det här så kallade Hässleholmsprojektet, så blir det väldigt svårt att få som användare av LSS en tillit till myndighet som ser på människor på det sättet som man gör där. Och det är väl det som vi är lite rädda för. Och det samma när man pratar om det här med en utredning, en parlamentarisk utredning, det är att man nu ska sätta igång då och börja från början. För då vet vi att det är kostnadsbiten man kommer att ta tag i. Vi vill att man ska ringa in problemen som då inte handlar om kostnader utan handlar om lagen och att man tittar på den. Och vi vet ju också då att lagen är ingen större fel på. Det är tillämpningen, hur man tillämpar den och hur man faktiskt tolkar den som är problemet. Och det är det som vi hoppas på att en utredning ska ta fasta på så att man inte börjar att gräva i sådana saker som är mycket lättare att komma runt. Så man sitter ett par år igen, sen så blir det ingenting som det ofta blir. Bara för att lagen är väldigt bra som den är och den är revolutionerande för oss som behöver den. Så den får man egentligen inte tafsa på. Och när det gäller utredningar så är den egentligen sönderutredd. Man har petat i små utredningar och som har gjort att det här glider iväg. Och det har blivit legalt på något sätt att se till att man får avslag istället för tillslag. Det har blivit så att säga tjänstefel att godkänna sådana här ansökningar. Och då måste man vända begreppen på något sätt. Och det vet vi att handläggarna har lika svårt för som vi har. Men då får man titta på vad det som gör att det blir så. Där skulle vara en sammanfattning, men det var något annat. Och så där, så att, ja, precis. Jag ska ge er en bok som ni ska få som tack för att ni ställde upp här. Och den heter då Diskriminering på grund av funktionsnedsättning. Inte för att jag tror att ni behöver den, men det kan vara intressant att läsa kanske. Då kan man få se hur det funkar i hela Norden och Europakonventionen dessutom.